Hej, här står jag på internationella handelsdagen 11 maj i Göteborg. Och bredvid mig har jag Håkan Jevrell, statssekreterare åt handels- och biståndsminister Johan Forssell. Och du har precis talat här och jag skulle vilja ställa tre korta frågor till dig. Jajamän. Ja. Du har ju talat om handel, export, investeringar i tider av geopolitisk oro. Och ni sitter ju nu i regeringen med en handels- och investeringsstrategi. Vad ser du som avgörande framåt i denna strategi? Vi är ju naturligtvis oerhört intresserade av att dels ta vidare det som fungerar, men också att efterfråga vad är det näringslivet i dess bredd behöver för stöd för att vi ska fortsatt vara relevanta. Och det är ju någonting som vi också har diskuterat här tidigare idag. Hur vi ser att omvärlden förändras och allting går väldigt fort. Konkurrensen är stenhård och det gör att vi har inte tid att luta oss tillbaka, utan vi måste gemensamt hitta vägar fram för att Sverige ska vara på de marknader som är relevanta så att vi ytterst faktiskt kan behålla vår välfärd här i Sverige. Något särskilt du har uppfattat så här långt i arbetet som ni kommer att lyfta fram speciellt i strategin? Det är ju väldigt många åtgärder som sprider över hela samhället. Alltså således flera departement involverade och en mängd myndigheter. Och jag tror att det är en sak som dyker upp gång efter annan, så är det ju kompetensförsörjningen. Företagen skriker efter relevant kompetens. Och det får ju effekter då på allt ifrån vi talar arbetstillstånd till hur utbildningen, våra universitet och så vidare levererar in. Så att det här är en bred palett. Så det ser jag nog som en av de viktiga frågorna. Du är statssekreterare med fokus på utrikeshandel, men du har ju också varit ute mycket internationellt som ambassadör i Singapore bland annat. Och du har även representerat i Taiwan. Under din tid ute i världen, vad har du sett som den bästa delen av svensk konkurrenskraft? Sverige har ju avundsvärda och fantastiska lösningar många gånger. Och jag menar, vi ska verkligen vara stolta över hur vi har lyckats sy ihop system av system i Sverige. Och det är kanske vår litenhet och vår samarbetsförmåga som har gjort oss väldigt starka på den sidan. Så det är någonting som jag tycker verkligen vi ska ta med oss, den här förmågan till att samarbeta, inte bara sälja en produkt, en lösning, utan verkligen anpassa den till det landskap som vi är i. Och det har vi gjort jättebra. Sen har vi utmaningar också, för att vi är också väldigt svenska, vi är ofta lite försynta och jag tror att vi behöver ibland, i synnerhet i den här väldigt liksom, konkurrensutsatta världen, ta för oss lite mer och våga berätta, men vi har faktiskt, det här kan vi. Så det återstår väl att se hur vi kan brottas med de frågorna. Lite danskt, lite holländskt kanske. Men vi har också talat om innovation idag. Och vi har nämnt Global Innovation Index. Där Sverige kom in tvåa 2021 och trea 2022. Så hur arbetar regeringen för att vi ska behålla den här fantastiska positionen? Nu pågår det ju en mängd olika arbeten på olika delar i olika delar i regeringskansliet. Jag menar, det kommer en ny utbildningsdepartementet jobbar med en ny forskningsproposition och så vidare. Och jag tror så här. Först och främst så ska vi identifiera var vi står. Och vi kan till exempel då veta att vi har gått från 2 till 3. Och det finns en mängd olika index som visar att vi har en del utmaningar framöver att ta till oss. Vi har dessutom sett att om vi tittar på svenska företags andelar utav kapital som går till forskning och utveckling, så har det gått ner. Utan det som har gjort att vi behåller en hög nivå utav forskning och utveckling i Sverige är faktiskt utländska företag som pumpar in pengar i forskning och utveckling i Sverige. Tycker jag är en intressant iakttagelse. Och så får vi jobba med, och det är viktigt att politiken kan egentligen inte lösa i alla utmaningar, utan Vi ska försöka sätta de regelverk och skapa de förutsättningarna för näringsliv och entreprenörskap och innovation att växa. Så vi måste jobba gemensamt, absolut. Och nu så avslutar vi härifrån. Du ska vidare i Göteborg när du nu är här och träffa ett antal företag. Jag önskar dig en trevlig dag i Göteborg och jättetrevligt att ha dig här.